Här är vi då Susie, Kos kära flickvän, som är tillbaka igen efter en smärre brand. Ja. Vad hände med din förra bil? Ja du, den brann upp. Originalfel var det, så att det var fruktansvärt måste jag säga. Och det du har gjort, är det samma bil fast en gång till kan man säga? Ja, det är inte samma bil, men det är en likadan är det ju, som jag byggt upp igen. Samma spes som samma, förra året? Jajamän. Ja. Hur känns det då? Gör om samma sak igen? Det känns jättebra. Ja. Är det för sponsorernas skull? Ja, det är det. Nej, det är för vår skull med. Det är roligt att hålla på. Ja. Kan du berätta lite grann om vad den innehåller? Vad är det för special med den? Ja, det är ett white body kit från Wheelside som Dalen har sponsrat med. Och sen så är det... Ja, det är massa. Jag vet inte var jag ska börja. Bilstereon till exempel? Ja, det är från Alpin. Mm. Alpin är det. Så, att, och så är det två 10-tumsbasar. Och två framsystem. Och sen... Ja, det är massa inre detaljer som är handgjorda. Som man måste nästan se för att känna hur det ser ut.